Hejsan, jag tänkte göra ett videosvar, eller ja, det heter så visst. På tree jobaholics. Alltså jag kan inte uttala det knappt, så jag kommer verkligen inte bli med. Men jag tänkte bara att jag försök. Jag är 12 år, eller alltså, jag orkar inte förklara, men alltså kolla här. Ja, alltså det är typ några som 3 stycken, eller 2, som har, men så heter de Trish och Paul, liksom, så deras syster vill inte vara med mer, eller vad det nu var. Så de sagt en ny, så nu ska jag en video typ presentera mig eller något. Jag heter Isabelle, jag är 12 år, jag älskar typ att sminka mig, jag tycker det är jättekul. Och så gillar jag nagellack och sånt, fast jag har askorta naglar. Så det är väl ingen idé att ta upp det. Mitt favoritintresse är Ullared. Mitt intresse är basket faktiskt, om jag måste säga. Basket, så gillar jag rita också, men jag är inte jättebra på det heller. Fast, ja. Så, jag vet inte vad ska man mer säga. Jag vill jättegärna bli med, för jag älskar den kanalen och jag älskar verkligen att kolla på den. Onsdag funkar bra för mig. Jag har basket på onsdagar. Men den börjar, eller den är mellan 4:15 ungefär. Och så slutar den typ, jag kommer hem vid 7 eller något. Men det går ju innan och efter, så onsdag skulle vara en ganska bra dag för mig. Och ja, jag ser fram emot att se vad jag får vara med, eller vad man säger, men jag är alltså inte för att skryta dem, jag är ganska rolig. Oj, nu skickar jag en på Facebook. Nej, men jag är ganska så här mest, alltså jag brukar alltid fjanta mig och så, men det får gå som det går. Så till huvudet i hatten och sånt. Men ni får ha det så bra och ja. Ha det bra.